Tjena, tjena och välkomna till den första liven som affiliate. Tackar till Jag gillar kakor, aka Munkis, och Molle för prenumeration i en månad, står det. Tack så mycket! Vi kan väl kanske ta och sätta på lite, typ den där. Tack, tack. Nu var det någon mer. Nu var det krikan också. Och hype-tåget är igång. Trevligt. Jag vet inte ens allt vad som händer. Det är kaos. Scam-train. Ja. Är det bra med er? Hej allihopa. Jag har inte sett vilka som är här. Eller jag har sett vilka som är här, men jag kan inte nämna alla, för det går så himla fort i chatten här. Det jag däremot vet, det är att Krickan sitter med mig. Hej på dig. Tjenare. Jag kommer direkt från Studio 2. Direkt från Studio 2. Har du varit där, du? Tack Sandra för giftade subben till Cassie. Cassie. Vad står jag? Cassie. Nu du. Du startar tåget. Grattis till dig. Det är då vi kör, jag vet inte ens om det här är copyright ljud. Det är då vi kör den här. Nästa. Hype-tåget. Sådär. Vi ska starta lite bakgrundsmusik, hörni. Det blev lite kaos. Lite höga alerts bara, men coolt. Ja, de är inte höga för mig dock. Ja, vi kör bara första bästa låt. Jag såg i alla fall att det var någon moderator inne förutom Sandra då. Simon är här. Tjena, tjena. Ja, det var det jag såg. Nej men kolla här, en cola! Jaha. Gud vad trevligt! Det var Krickan som löste in den, ja. Jajamän! Ja, vi får väl gå och kolla om vi har någon cola då. Tyvärr har jag inte micken med mig dit, men jag kommer alldeles strax tillbaks till kolan. Och så får ni se när jag letar efter cola. Under sängen. Ja, jävlar. Det fanns en cola. Då tar vi den. Skål och välkomna. Nej men tjena kolossalen. Eller kolan. Kolan, tjena. Nu äter jag upp dig, nej men. Välkommen. Fniss. Jävlar vad chatten går fort. Ja, det var ju timing. Oh, hello! Ät mig bara. tjena. Bird. Tjena skägg. Jaha, skägg. Det är skägg det där alltså. Jajamän. Is no following. Tack så mycket för din follow. Och hello. Ja, det syns Simon. Men vi får... ja, det blir fler gånger, så att säga. Men du är ju här i alla fall. Det är ju bra, det också. Mhm. Ja men vad kul, kolla. Slå inte huvudet, nej. Nej, jag har inget att slå i huvudet med här. Sänk låten lite, så. Det är i så fall om jag slår under sängen när jag letar efter kolla. Vad har ni gjort idag? Vad har ni gjort sen sist? Tack för lurken, kolla.
Och du, glöm inte kakburken när du kommer tillbaka. Okej, nu har vi svar på en sak, hörni. Jag behöver en tredje skärm. För chatten är alldeles för liten. Jag har halva iPaden, alltså halva uppifrån och ner. Så är det streaminfo, så som tittare och sånt. Och hype-tåget ligger där också. Sen är det en tredjedel av skärmen kan man säga som är chatt. Och så resterande är knapparna för att redigera info och sånt. Så jag måste ha större. Mm. Det är väl då du köper en 50-tums skärm sen. Ja, exakt. Stor jävla TV. Nej, om jag grejar två skärmar så gör du det också. Mm, jag vet inte, Molly. Ja, men jag skulle kunna ha chatten på den här skärmen. Men vart? Jag har ju massa annat där. Ja, okej då, Molle. Jag ger mig. Jag får ge mig. Nej, men som sagt, vi är ju affiliate nu. Eller jag. Den här kanalen är affiliate. Och vi har ju lite nya saker här på kanalen då. Kanalpoäng till exempel. Som Krikan löste in. Så jag kollade om jag hade kola. Tut tut. Du kan ju inte ha vatten i kolaglaset. Nej, men du vet, jag åt ju en cola. Och då kompenserar man det med vatten i kolaglas. Hur fan såg du att det var kolaglas? Det kunde du se alltså. Okej. Okay. Ja, man ser det väldigt bra. Ja, okej. Okay. Det ser inte jag. Ja, här kanske. Vänta. Jo. Vänta. Du som sitter och håller i, ser inte du att det står det? Vänta, då behöver du putsa glasögonen, vad fan? Jag menar på streamen, Krikan. Aha, Molle. Trevligt. Nej, men jag är törstig på vatten. Så vi tog vatten. Sen har vi lite annan dryck också. Hola! Hola på dig med. Ja, ni märker ju vem som leker mest här. Krikan testar alla kanalpoäng. Du får skylla dig själv. Ja, det är sant. Du, nu läser jag den där innan den exploderar. Ja, det är det. Varför kommer den inte igång? Någonting är fel. Ah, ja, i alla fall. Jag har inte startat spelet än, så det är lugnt. Eller, ja, gått ut än. Jaha, har allt slutat funka nu, eller? Nej, ingen aning. Varför kommer inte Kakors låt? IT, tack. Kan du felsöka, höll jag på att säga, men... Vet du vad som kan vara fel? Oh, ja. Det var creepen som sprängde allt. Ja, exakt. Ja, men det löser sig. Det är säkert någon bugg. Bugg och vatten i kolaglas. Nej, men tack som sagt för, till er som är prenumeranter nu på kanalen. Ni som köpte och ni som, eller ni, du som fick giftad. Och tack till er som kollar. Jävlar, nu kom den. Långt efter. Jaja. Och där kom den. Molle, har du så hög volym? Fast den där var ganska hög. Det var inte så att jag behövde ta av hörlurarna, men... Vad fan är båten? Jaha, vad är det också? Uppdatera länken. Ja, okej. Okay. Fast det funkade ju med båten. Den kom direkt. Ah, ja.
Jag vet inte. Men vi är här och vi har det trevligt. Idag hörni, så ska vi mestadels hänga på VIP-servern. Jag måste ta lite vatten. Det var, jävlar vad hes jag blev. Det var kolan som gjorde det. Vänta, vad då? Har du suttit och käkat krita du då? Nej men VIP-servern, på tal på den. Det har ju varit lite turbulent med den senaste veckan. Den slutar ju faktiskt att funka i måndags. Nej, söndags kanske. Måndags. Jag vet inte. Så vi har fått flyttat över den till en typ annan location, vad jag har förstått som. Så det är en ny IP-adress till den. För er som till exempel redan spelar på den och inte kommer in, så finns info på Discord. Ja, men annars är allt som det ska. Den är precis som den var innan kraschen. Och det är jag väldigt glad för. Ja, vi ska se vilka som är inne på VIP-servern. Och planen är att vi ska köra lite hide and seek. Då kör vi. Ja, det tycker jag. Just det. Jag ska göra stor bild. Vi ska se. Där var den. Sådär. Nu är vi här. Och, oj vad jag laggar. Vi har Krickan, Molle, Twixie, Munkis och Sandra här. Jag har chatten på två ställen så jag ska se om den ligger efter på iPaden. Men, vart är ni någonstans? Kanalen. Stadshuset. Okej. Nej, för jag tänker, vi kan ses vid stadshuset kan vi. För där, dit hittar alla, antar jag. Ja, det var ett gäng här till och med. Jag ska dra in den här jävla hästen. Trevligt. Om någon av er går och gömmer er bakom en vägg och duckar. Ja. Du får lugna. Bra. Bra, det funkar. Tack, ni kan komma tillbaks. Hittad monkeys. Nej då. Då ska jag köra sån här strike one. Ja, exakt. Och jag tänker att den som vi ska ta hur allting kommer funka. Men jag tänker att den som kommer leta efter de som gömmer sig, den ska, ja du vill leta, okej. Jag tänker att vi alla ska leta till slut. Men den får jättegärna sova när det blir natt. För man kanske står på ett dumt ställe så att det blir sprängt eller slag eller beskjutning eller vad som helst. Fan, det var ju stadshus. Stadshus, ja. Vilken tur att jag har säng på mig denna gång då. Ja, just det. Okej. Okay. Frågan är ju bara det, Molle, i sådana fall om när du lägger ut den där, kommer du komma ihåg den sen? Fast det är väl mina problem ändå. Ja, det var på. Molle har haft de problemen han med. Okej. Okay. Ja, just det har jag. Kommer jag på nu. Om du letar, ja. Nej, men vi tar lite regler då. Eller så. Tanken är att den som letar ska ställa sig i arbetshuset.
Och jag kommer visa det alldeles strax. För de som inte vet. Nej, exakt Molle. Den som letar kommer ställa sig i arbetshuset och räkna till vad som känns lämpligt. Vad känns lämpligt? Ni får jättegärna vara med och tycka till där. Jag fortsätter snacka. Och sen när tiden är ute så ska man leta upp alla som har gömt sig. Och den som blir hittad sist. Ja, grattis till den. De som gömmer sig. De får bara gömma sig i bebyggda områden. Ja, så runt i stan kan man säga. Det är bara övervärlden som räknas. Så inte... Ja, jag kommer dit, Twixie. Inte i Nedder. Ja, och absolut inte i End. För där har vi inte låst upp än. Twixies torn utanför stan är också att man inte får gömma sig. Och även borta hos Modle. För det är... Ja, det är lite utanför, så att säga. Så bara det som... Ja, sitter ihop med... civilisationen, så att säga. Hamnen räknas. Där får man gömma sig. Ängen räknas. Och... ja, jag skulle nog säga växeln också nästan. Tågväxeln. Ja, och sen här i stan såklart. Och portalen. Och där kring. Och vi fick ju text här då, 60 sekunder. Ja, men det är kanske rimligt faktiskt. Nej, tanken var inte att det skulle vara något pris, tror jag. Ja, man får ju gömma sig i hus. Man får gömma sig i hus, utanför hus. Ja, dit man... Om jag säger så, dit man kommer utan att bygga sig upp eller ner eller åt sidan med block. Så om man går in i adventure mode i princip. Och jag tänker efter 60 sekunder så kan ju den som ska leta skriva nu kommer jag eller någonting. Nej. Spring med benen, så att säga. Det var inte så jag menade, men det blev så. Spring med benen. Frågor på det. Frågor på detta? Frågor på detta? Nej, men skål. Lagom laggig stream för mig. Är det så? Har du dåligt internet, Simon? Skål, ja. Jag trodde klickan skulle... Jaha, knack, knack. Kom in. Trevligt, Molle. Jag trodde klickan skulle lösa in skålljudet, ja. Nej, ja, men det har ju redan gjort en gång. Har du? Det är bara kanal. Skålljud, ja. Jaha, det är en skålljud. Ja, oj. Oh, okay. Nej. Vem var det? Det var Munkis. Jajamän. Nu, det är Sandra. Guten appetit. Man kan säga att det är min drickvatten med dig. Eller dryck med dig. I mån om dryck också. Så inte den tar slut. Jag ska spara ihop poäng innan jag börjar larva mig. Ja, ah, okej. Okay. Sjukt ljud. Nej då. Vi kör igång. Vem vill vara först och leta? Oj, jäklar vad... Den som vill vara först kan hoppa. Vänta.
Kolla, hon hoppar. Ah, Sandra. Och Krikan, tydligen. Nej. Jag har inte gjort det dumt. Ska vi lotta då? Kan någon göra en lottning? Tycker ägaren börjar. Jaha, okej då. Tack för potatisen. Just det, häng med allihopa. Häng på. Ja, vi kan köra så, Molle. Här inne har vi då arbetshuset. Så här inne ställer man sig och räknar. Och man kollar antingen ner i marken eller upp i taket när man räknar. Så man inte ser name tags eller ut genom fönster eller liknande. Inga frågor på det? Så kör vi. Och när ni ser att jag kollar ner i marken så kan ni börja springa. Jag tänker eftersom det är lite delay med streamen. Ja, jag stänger dörrarna och... Vänta, jag ska ta fram min timer. Jag säger, lycka till allihopa och ha kul. Yes. Okej, då kör vi. Bra, slipper jag räkna också. Kan jag bara se här. Kan vi ju kolla chatten. Ja, alla som är inne i chatten spelar just nu. Typ. Ska jag vara med oss så skriva. Och så skickar vi det. Alldeles strax. Sådär. Stoppar vi den. Går tillbaka in där. Sådär. Vart fan ska vi börja? Man kan ju inte ha kommit så långt på en minut. Så tänker jag. Men... vi börjar någonstans bara. Inte jag tyvärr. Nej. Det är du och Simon som... hänger kvar i chatten och håller stämningen. Men hallå, bort. Inte här. Oj då. Börjar det bli natt? Ja, det var stennatt. Då sover jag. Då vet jag att du är ute i alla fall. Bara, liksom, lite sådär. Nej, exakt, Sandra. Nej, jag är en väldigt fredlig människa. Ja. Jag brukar inte våld. Räknas det här som ett byggt hus? Jag vet inte. Jag kollar där i alla fall. Det
här huset har ni inte sett faktiskt på streamen. Det är väl Liam i Studios Tower. Ingen här. Då vandrar vi vidare. Vad har Cassie haft för sig idag då? Molle hittar jag alltså. Jag gick en bakväg tydligen. Som jag inte riktigt visste fanns. Det var kul. Jaja. Då vet jag hur nära han var. Det var kul om någon gömde sig bland fåren. Men då typ då hörde jag något. Ja, det förstår jag, Molle. Det som är bra med att leta först, det är ju att man... Ja, exakt. Det är ju att man hittar gömställen och så. Oj, här står en ko. Och här har vi Twixis. Jag säger inget mer. Varför är de fel håll? Gud, vad störigt. Vänta! Det kan vara lite fusk kanske. Men jag trodde det var Molle först. Fan kom du dit? Ah! Nu ser jag. Hello! Ja, jag kommer tydligen inte... fram här. En jävla labyrint. Så. Hittad. Men det skulle jag säga är fusk egentligen. För jag såg ditt namn genom vägen så att säga. Inte så mycket bara chillat och hälsa till tryckan att det inte blev någon biltemakorv. Men blev det inte det alltså? What? Men vad fan? Det var dåligt. Det var bra gömställe, ja. Helt rätt. Inget biltema, korv och dåligt. Var det kaffe då? Men det kanske inte är kaffe, jag vet inte. Nej, exakt. Jo, men visst inte om det var giltigt bara. Jag fattar inte, men ja, det blir bra. Jag har ju dock inte kollat klart på alla ställen kommer på som jag varit på. Är det ens någon idé att gå upp där? Nej, man kommer inte ens upp. Nej, sushi och öl. Ushi. Ushi. Ja, men det vart i alla fall trevligt då. Det är bra det. Lite dåligt med den där med biltemakorven tycker jag. Ja. Nu äter inte jag sushi, men... alltså den här i alla fall, då kan jag hata den. Sushi dricker, eller äter man inte? Nej. Nej, men exakt. Nej, gör man inte heller dock. Nej. Jag äter inte sushi, men det är väl... ja. Nice liksom. Ja, vad ska man säga, lite mer festlig måltid känns det som. Ja, det är rostbiff och potatissallad. Ja, exakt. Men så här långt kan man väl inte ha kommit på en minut. Jo, om man tar tåget typ. Rostbiff och potatissallad på den jävla parkeringen. Klockan är väl typ, ja, det vet jag, 11 på kvällen. Ja, just det. Här borta ska vi kolla. Så här, piss, ljummen, jävla öl på det. Ja, det är jag målade. Rostbiff och potatissallad. Det är fina grejer det. För er som inte ser vad Molle skriver. Ja,
kan, har du gömt dig i kundvagnen, Krikan? Det beror helt på. Nej. Har du gömt dig i frysdisken? Eller här inne kanske? Det är helt bra. Är den pixlig för dig? Det var inte bra, för den är fin här. Oh. Vad hepp. Icke så nicke. Inte glömma. Jag skulle behöva påfyllning av mitt kaffe. Kan du hitta mig snart? Jaha, är det så? Nej, med. Ja, exakt. Du är också med. Behöver du också påfyllning? Ja, eller hur? Jag antar väl att ni inte är här, men jag vet ju aldrig. Jag antar att min katt inte kan hämta lite kaffe upp. Nej. Han kollade lite lätt på mig och så gick han iväg. Jävla taskig! Ja, verkligen. Okej, Måne. Ändå är det källkvalitet. Jaha, okej. Men... vi ska gå ner här. Just en munkes är kvar också. Värsta är ju det att jag kan ju inte... Ja, det är mörkt. Eftersom att jag har ju bara en skärm. Så jag ser ju inte vart du går någonstans. Nej. Det är väl bra det. Håller du på att säga? Nej. Nej. Ja, där kommer man inte förbi. Så då är ni inte där. Nästa steg är ju faktiskt att gå dit bort. Men jag funderar lite på om det tar för lång tid om man ska klura ut någon liksom ledtråd som alla får skriva i chatten. Bara en liten fågelfisk eller mitt emellan eller någonting sånt där kanske. Så det inte tar allt för lång tid. Det är ni som står här. Ja, bra. Men jag ska in här och komma på, för jag är inte klar och söka här. Då kom ju jag på att om jag eventuellt får leta så får jag nog stänga ner streamfönstret. Ja, exakt, Molle. Eller... ja, exakt. Dölja det på något sätt. Öppna en ny flik eller något framför. Och sen stänga av ljudet. Eller ljudet spelar ingen roll. Det var inget. Ja, eller hur, Molle? Twixie skriver fisk. Ja, men då gör vi så. Alla som är kvar skriver fågel, fisk eller mitt emellan. Jag är tvungen att skriva. Nej, du kan säga också, ja, men... Det har någonting med det jag vill hämta. Vad är fågel, fisk eller mitt emellan? Ja, alltså, det är ju för sig blött och varmt. Sen får vi... Okay. Ja. Mitt emellan... Och det är jävligt svårt när det är... Här är nu väl knappast. Det är jävligt svårt när vi är i en dal. Om det betyder långt ner, om det betyder fisk. Eller om det är fisk när man är nere här till exempel. Vad jag säger så här då? Mhm. Här jag ser mitt hus. Aha. Man blir blöt här i alla fall. Pissiga... Jaha, fick du annons, Twixie? Ja, det är ju nackdelen med... Ja, nu hör ju inte han, men... Det är ju nackdelen med att inte vara prenumerant. Faktiskt. Alltså, jag ser mitt hus. Ja, men det är bra. Jag ser också ditt hus. Det är bra. Det finns så mycket skrymslen här. Mm. Mm. Det gör ju det. Det gör det. Det är därför man måste leta. Ja, ni får ju en jäkla bra rundvandring i alla fall. När ni kollar. Fan står... Jaha. Ja, men han ser också för mig, eller? Tjena, hittad.
Ja, du är hittad. Släpp det där jordblocket nu och gå till de andra som är hittade. Ja, sluta säga emot. Gör bara som jag säger. Ja, den där prästen i alla fall, den som sitter i båten där borta. Han var en väldigt dålig... dålig... Oh, vänta. Här är prästen, ja. Och där uppe sitter en till nisse. Det är natt. Ja, jag ska ta och sova. Frågan är, ska man upp, ner, kors, tvärs? Ah, nej. Eller Enderman. Amen. Vad är det jag ser? Hej! Hej! Jag såg ditt huvud. Hur fan såg du prästen härifrån? Jag ställer mig upp. Ja, men jag står ju och jag ser han inte. Nej, men... grejen var ju det att jag har ju sprungit runt samtidigt. Alltså, just ja. På den här. Ja, okej. Okay. Ja, jag så förstår. Ska vi se, Twixie och Munkis kvar då? Vad bra, då kan jag fan med hämta... Ja, det är lugnt, Sandra. Ja, gör så, Krikan. Här har jag väl inte ens letat, eller? Men det är inte här jag ska leta. Jag ska vidare. Jag vet inte var de andra står dock. Nej, det där. Vet inte jag heller. Nej, men jaha. De som du hittar. Där. Gud, jag trodde någon stod här. Wow, vad fint. Nej, Mollis. Ikväll är vi generösa. Tack, Molle. Och välkommen, Kollo. Som prenumerant. Då får du reklamfritt också. Han är väl på lurk med min kakburk. Ja, jag hoppas fan med att han tog med sig sin singoalla eller vad han nu valde för någonting. Ja, får vi hoppas. Han får notis på... Jo, det får han ju, men jag tänker om man inte har så här ljud och så på så... vet han väl inte det nu, just nu, liksom. Eller så står han där med diskhandskar och diskmedel och allting och inte kan skriva. Ja, exakt. Man vet aldrig. Nej, jag fick lite bilder nu, om jag säger så. Inga dåliga eller så, men lite halvroliga. Får kolla här också vilken var det. Vad fan är det här? Jävlar, den har byggt ut. Aha, nu vet jag vad det här är. Mamma mia. Oj, mamma mia. Blev du chockad av det du ser? Kiss. Han pratade faktiskt om att han hade något sånt här i sin källare.
Och ja, har vi sett det. Och polisen var ju där med. Olaglighet i källaren så att säga. Jajamän. Jag ska bara leta klart på de här platserna som jag tänker mig att ni kanske kan vara på. Och är ni inte på de platserna så ska vi alldeles strax lösa det, höll jag på att säga, men mer info kommer. Solen kryper dig. Nej, jag som såg i syn. Där vill man inte ramla ner. Jaha, här är det stängt. Varför är det stängt in till din grill? Med block? Jo, bara för att det var en villager som sprang in där. Aha. Hela tiden. Okej. Okay. Så att det är jag som har gjort det. Om du hjälper mig lite då. Var det en kullersten och en slätsten? Ja. Okej. Okay. Då slipper jag gå in där och kolla. Ja, nej, så det är jag som har gjort det. Ja. Jag hade ju lite problem med att han sprang in på grillen och jag fick fan inte ut den. Ja, okej. Okay. Han ville fan inte. Nej. Ja, okej, okay, Molle. Men det är lugnt. Det är ju bara att bryda på kossorna i stan där. Lämna kvar 4 stycken bara så löser det sig. Fyra kvar, ja. Gäller med fåren också. Matfåren, vill säga. Oj. Men tack, kryckan, ja. Ni som är kvar nu. Oj. Oj, jävlar. Nu händer det saker. Här kom den. Nej men tack, kryckan. Vad generöst av dig. Applåder. Hype i chatten, ja. Ska vi se, vem var det som applåderar? Det kommer inte upp. Skitsamma. Kryckan gav bort 5 nivå 1 prenumerationer till Claes Hicks, Rasmussen, Kingen Alfred och Twixie. Tack och varsågoda. Eller vad säger man? Sliter med hälsa. Glad påsk, skulle Simon sagt. Ja, och lycka till med reklamfritt. Ja, exakt. Lycka till. Nej, men kolla här. Aha. En cola. Nu kom Gud, den. Vad trevligt. Från Madbox, ja, Molle. Då går vi och ställer oss här. Har jag redan gått mer än 10 minuter? Jag får skylla dig själv. Ja, jo det. Ja, då kör vi då. Yes, yes. Vi ska kolla om det finns en cola under sängen. Åh, jäklar, kaboom. Nej då, jag står säkert. Ja, eller hur, Molle?
Ja, jävlar. Det fanns en till kola under sängen. Undrar vad den gjorde där. Ja, eller hur, Molle? Mm, citronkola. Nu kör vi vidare. Jo, välkommen tillbaks. Ni som är kvar, ni ska skriva vilken tunnelbanestation. Ja, det kanske är svårt för Munkis komma på. Sandra kanske kan hjälpa. Vilken tunnelbanestation ni är närmast. Hamnen, portalen, odlingsplan, centralen eller ja, ängen eller växeln. Så kan vi säga. Munkis är ängen alltså. Jo, men det fattar jag ju. Krikan. Centralen, okej. Okay. Vart fan går man? Här. Ja, men du sa... Du frågar ju. Ni som är kvar, svarar. Sa jag. Ja, jag är kvar. Nej, inte och gömmer dig. Nej, det sa du inte. Utan du frågade ni som är kvar. Ja, och alla är ju nu. Kvar. Tyst nu. Ja, egentligen nu vi som vi hittar, vi kan ju lika bra sova egentligen. Ja, det är sant. Aha, nice Molle. Ska se, ängen och centralen. Ja just det, jag har inte ens kollat i Twixis hus, kommer jag på. Vad har hänt här? Nu ska vi kolla så det inte är något knoss här. Det var det inte. Kom in. till 9, Molle. 21.00. Okej, okej. Nej men tjena. Det var nära att du klarade dig där, Twixy. För jag tänkte skita ju gå ner här. Jag tänkte här nere kan han inte vara. Jag tror inte han är här nere. Det var min tanke. Men jag får väl gå ner och kolla då. Och då har vi Munkis kvar. Han är sista man, men jag ska försöka hitta han i närheten av ängen. Vad fan finns vid ängen då? Vi har torget. Närnfarm och... Ja, men där har jag varit. Just det, tunnelbanan. Jo, jag var på nedervåningen i tunnelbanan. Vi får se om vi hittar Munkis. Åh, jävlar! Det där var inte snällt, skrikade han. Helvete, vad skrämd jag blev. Ja, då får vi... Nu blir det här... typ reklam. Vi kanske kan göra så här. För nu. Det här kommer kul. Gud. Jag häller upp det här i ett glas. Nu blir man kissnödig också. Så. Kan vi spara resten till sen. Så. Skål. Fan, smakar som Trocadero. Alltså, det är inte Trocadero. Det är det jag ville poängtera. Men det smakar som... Vad var det för någonting nu? Energidricka faktiskt. Jaha, det ser ut som piss. Ja, det gjorde jag. Vad tänkte man nu?
Ja. Vad fan? Ja, nej, jag sa pissnödig också. Ja. Det var dumt. Vad fan pissar du? Pissar du i rosa och dricker igen? Det var dumt. Det här? Ja, okej. Okay. Vi går upp till statyn och kollar. Min sub blir på auto, så du vet. Det rullar bara på nu. Ja, men tack så mycket. Ja. Det finns ju inte så mycket ställen att vara på här, helt ärligt. Vart fan kan du vara? Men det är ju inte så jävla mycket här i kring. Har du kollat där vi håller på att lägga igen med jord och sånt där? Nej, det har jag nog inte. Komma på nu. Nej. Jag gick förbi där en sväng. Jag var vid järnfarmen. Jag tar en sväng här vid hålorna. Han är uppe på ytan. Okej, okay. Så detta räknas inte som yta. Eller? Okej, okay, det gör det. Då fortsätter vi här. Just det här har vi ganska bra. Du har en fråga i chatten. Du har inte haft watch time igång från start? Nej, det har jag inte. Det startade jag... ja, jag minns inte när det var, men... Det var när... jag tror det var Madpox var inne någon gång. Typ. Men var i hela 7-mila skogen. Jag måste ha ledtråd. I need help. Nära klockan. Okej. Okay. Annars skulle jag haft mer tid, tror jag. Ja, exakt. Wow, Krickan. Tack för... ja, jag är så dålig på sånt här. Det står 1,75. Bit. Tack så mycket. Mellan ängen och mitt hus. Ja, men det är ju typ klockan. Fast det är... Ja. Eller järnfarmen. Men där har ju jag varit. Nej. Nämen. Hej. Det var egentligen om du tar av dig hjälmen en snabbis, så jag får se hur det ser ut utan hjälm. Jaha, Kalle Anka. Jag hade nog sett det ändå. Men hade du haft något lite mer grönbrunaktigt på huvudet, då hade jag nog gått förbi dig. För det var hjälmen som jag i princip såg. Nice! Väldigt bra gömställe. Då är frågan, vill Munkis leta? Ja. Då går vi tillbaka till arbetshuset. Så kan alla samlas. Men kolla där. Här, en cola. Ah, gud, vad trevligt. Det har gått 10 minuter. Jajamän. Alltså har... Ja, wow. Tack Molle. 100, 100, 100, 100 och 100. 500 alltså. Så du inte glömmer det. Ja, eller hur. Tack Molle. Och Krickan som sagt. Skulle vara inne många, mycket folk här. Och de sitter verkligen när det har gått 10 minuter och trycker igen. Jag kommer ju bli tjockare än tjockast på cola. Diabetes, nästa! Ja, exakt. Fick diabetes för att han hade kanalpoäng.
Vi ska kolla om vi har en cola under sängen. Sen ska Munkis börja räkna efter det. Ja, jävlar, en tredje cola under sängen. Helt otroligt. Sådär. Ska vi bara äta upp den här också. Det är bra för jag är sugen på cola. Det är gott med cola. Jag har redan ätit 5 innan streamen startar så. Guten appetit. Jaha, ja. Hur många har du räknat med ikväll? Hur många kolor? Ja, typ 10 stycken lär det bli om man sitter varje 10 minut. Skål! Sådär, är Munkis redo? Vi kör samma... Guten appetit! Fan, har jag inte ändrat någon timer på den? Nej! Jag måste bara ta en skål, Munkis. Jaha, nu börjar han räkna. Jag dricker strax. Nej. Nej, det blir dumt. Måste jag hålla ner den här jävla knappen också. Amen. Så, skål på er. Jag har snart slut. Jag får ta en mindre klunk. Ja, gå gärna med i Discord. Länk finns här i chatten. Och vill ni bli medlemmar, VIP-medlemmar, så... Nu kommer Munkis, perfekt. Så finns det en annan länk till hemsidan. Men man får såklart också hänga här och bara hänga, titta och chatta. Ja. Sweet Dreams. Nu tänkte jag på, vad är det för band? Nu blir jag annons snart. Så går den. Väldigt svårt att veta vad du menar. Du. Någonting. Gissa låten. Om vi hittar det. Nej men tjena Rasmussen. Varsågod. Från Krikan. Till dig. Och välkommen som prenumerant hos mig. Det rimmar till och med. Vi kör en... På den. Ligg still, Mary. Så. Hur är det med Rasmussen idag? Vi står här och kör kurragömma på Minecraft. Det är Munkis som letar efter oss just nu. Just det, så kan man ju faktiskt göra. Så kan ni ha uppe streamen. Att jag sa stor bild på mig. Det blir inte så kul för tittarna då. De ser inte vart jag gömmer mig, men... Mm.
Ja, och vi har ju också... Jaha. Stängt musiken. Så. Vi har ju också rabatt i shoppen just nu. Och även sommarmotivet ända fram till 1 september. Så kolla in shoppen, hörni. Det finns allt möjligt. Det finns tröjor, klistermärken. Det finns muggar. Och lite annat. Smått och gott. Wow! 74 bits. Vad fan, ska ni bli fattiga idag, eller? Kanske. Kanske. Någon som är rik. Där har ni länk till både shoppen och hemsidan. På hemsidan finns det allt möjligt. Hur man blir medlem. Ni hittar shoppen där. Ja, och lite annat. Hola! Alltså det ser så fel. Hola! Dricker det här jävla skit med tanke ja, på samtalsämnen innan. Tjena Gabbe. Hur är det med dig idag? Välkommen! Vi ska se, har det varit reklam eller kommer det reklam? Det står någonting om timer här, att det är typ 5 minuter kvar. Oj då! Inget bra. Det var inte alls bra. Jag mår bra, bara bra. Hur mår du? Jag mår bra. Det är fint med mig. Vad har du haft för idag? Missa vattnet. Aj då. Går det bra, Munkis? Med att komma tillbaka, så att säga. Jag har väl inte gjort så mycket. Vart iväg och gjort lite saker, men inget annat. Har du gjort något kul idag? Jag vet du vad, Gabbe? Jag har gjort något väldigt kul idag. Nu ska ni få höra. Jag gick upp klockan 05.00. Ta reda på dagen, vet ni. Och har jobbat ända sedan 06.30 till 14. Sen åkte jag hem och förberedde stream. Och har käkat. Så det är kul. Något. Och så är jobb imorgon. 6.30. Och på söndag vid 8. Vad härligt. Ja, eller hur? Det gick inget bra för dig, Munkis. Du får säga till om du vill ha hjälp. På något vis. Nej men kolla här, en cola! Gud vad trevligt! Såklart Twixie. Då är min fråga till Munkis. Håller du på och letar? För annars undrar jag om du kan stå helt still så att jag kan kolla om jag har cola under sängen. För annars kommer du hitta mig. Nu vet jag inte ens vad du svarar ja på. Det blir säkert bra. Du letar, okej. Okay. Vi tar colan sen Twixie. Det är lugnt. Då hinner det bli 2 kolor, kanske till och med. Ja, det kan vi så. Jag trodde helt säkert att det var Krikan som löste in den.
Det var lite kul att det var någon annan. Wow, nu får jag den skiten. Ja. Du är ju klippansvarig och kolla kolan ansvarig. Nej, men ljudansvarig typ. Ja. Sabotöransvarig. men däremot så... Ja, du kanske ska kolla om vetekolasalen ligger där under. Man vet aldrig. Ja, exakt. Kanske ligger där bland alla andra kolor. Som sagt, jag ska göra det när Munkis har letat klart. Är någon hittad förresten? Det är ingen aning. Skriv om ni är hittade. Nej, ingen hittad. Okej. Du får säga till när vi ska lämna ledtrådar. När du känner att nu börjar ta slut på idéer. Jag börjar få ont i mina fingrar som håller ner shift-knappen. Jag bara säger det. Så ni har det klart för er. Jo, men sen är ju också så här, det som är den taskiga delen ni gör det. Ja. Han är den nyaste personen. Ja, exakt. Han har inte spelat så jävla mycket. Men han sa att han ville leta så. Det var därför jag frågade. Ja, jag förstår. Helt riktigt. Det var det jag tänkte om du ville ha hjälp typ av mig också. Så att vi kunde ha löst det så. Men det är bra. Men hör ni i chatten. Frågan är om vi ska, medans vi väntar på att bli hittade här, om vi ska dra igång en liten... Guten Appetit! En liten skål! Det var inte det jag skulle säga, men ja, Krikan. Ja, du lägger ju fram det så fint också. Ja. Och dra ut på orden också. Ja. Så att du hinner. Nej, men om vi ska göra en liten... Nej. Ja. Vad fan vill du? Men nog... Knack, knack. Nej, men som sagt. Om vi ska dra fram en liten tävling. Hola! Hola! Ja. Kaboom. Jag får inte se de där texterna. Det förstör. Ja, det gör det. Ja, men det är bra. Att Munkis letar. Skulle du kunna skicka tävling lite snabbt? Eller ja, tävla. Om ingen annan är i chatten. Som är mod. Hallå? Ljud? Där kom det. Gå in på den länken, tävlarlänken, och fyll i det som står att ni ska fylla i. Så är ni med i ett giveaway-hjul. Och det som man vinner, det är... No, det är inte... Man skulle inte kunna säga att det är en sån här mugg. Men det är ett sånt motiv kan man välja om man vill. Valfritt motiv på en glasmugg med lock. Jag har det någonstans här. Jag vet inte vart jag har den nu. Inte just min, men ser ut i princip så här. Fast med ett lock. Och så är det valfritt Williami-motiv på. Med ett handtag. Där kan man vinna. En vinnare och en mugg. Så gå in på tävlings... Oh, fan, nu kom den. Gå in på tävlingslänken. Och... Guten Appetit. Okej. Skål. Jag kan säga att det kommer inte vara energidricka varje stream. För det... Då kommer jag få hjärtsvikt.
Grejen är ju det att, vad heter creeper-ljud, den är ungefär som bromsar upp allting. Ja, det är skumt, faktiskt. Mm. Kanske ta bort den. Den är kul att ha, men om den inte funkar så ska man kanske ta bort den. Jag kanske kolla vad det är för fel. Ja, exakt. Hur går det, Munkis? Men trycker sen på den... Aha! Kom man inte direkt, tydligen. Ber om ursäkt för det. Man får klicka på giveaway. Gula giveaway-knappen. Nej, jag förstår, Munkis. Du har inte hittat någon, eller? Jag tänker om vi ska köra en ledtråd. Nej. Vad är den... Vad, du får komma på något, för jag vet inte om du kan alla... Mitt emellan... Okej, vi kör fågelfisk mitt emellan, skriver vi. Fisk, men inte ner i dalen, fiskarna. Så. Fiskehuset. Vad är det för hus? Det som ligger längst ner. Det huset. Ja, vi kan köra så. Centralt skriver jag. Stackars Twixis kola. Den ligger där under sängen mest troligt. Och väntar. Ja, samla damm. Samla damm, ja. Centralt i kylan. Jaja. Ah, då tror jag vet vart du är, Kriken. Villiamiko. Jaha, det var en sån också, Twixi. Förlåt, just det. Vet inte om någon av er har fyllt i, men har ni fyllt i utan en kod, då ska jag bara säga, tävling, kör vi då. Jag ser ju när mailen kommer in ändå så. Så man klickar på länken, sen den gula giveaway-knappen, så skriver man in sina uppgifter, jag kommer inte ihåg exakt vad det var nu, e-postadress i alla fall. Och sen kan man skriva tävling i kodordet. Du får fylla i sen. Yes. Vi kommer ju ha den öppen ett tag, så att säga. I alla fall tills jag har fått min cola. Ja då. Är det någon som ser Munkis? Jag måste pissa. Ja. Nej, hörrni, ni som inte heter... Nej, men kolla här! Aha. En cola! Gud, vad trevligt! Tack, Krikan. Jag ska kolla cola under sängen snart. Men någon som inte heter Krikan eller Gallstedt. Om ni skulle vilja lösa in en skål, kanske. Jag börjar bli lite smått törstig. Om någon vill slösa sina 100 poäng. Jag vet inte hur mycket ni har ens. Guten Appetit! Jaha. Skål på dig, Twixi!
Hur mycket poäng har ni? Varför är nyfiken? För att jag är nyfiken. 170 kvar. Jag fick typ 600-700 bara för att... Ja, så pass alltså. 482. Nice. Tusen. Guten Appetit. Aha, okay. Mm. Skål. Jag tar små klunkar. 680. Du måste verkligen sätta en timer på den där. Ja. Annars kommer man supa sig full. Men det är ju eller bra. Eller bli sockerhög. Ja. Sitta skaka. Ja, men det är ju bra om det är vatten. För vatten behöver man ju. Det dricker man alldeles för lite om dagarna. Men det är inte bra om det är till exempel energidricka. Ja, nej, men du kan ju fortfarande sätta en timer på. Guten Appetit. Ja, men snälla, nu får ni ge er. Så törstig var jag inte. Skål. Du får skylla dig själv. Stopp. Inte den. Det är nu någon jävel kommer. Jaha, har Twixie blivit hittad? Hallå! Hello, Gallstedt. Varför blandar jag Krickan och Gallstedt? Det är för att jag heter... Vad heter det? Gallstedt på Twitch. Ja, du får inte heta det. Gallsten. Ja. Nej. Men det blir alltid så. Krickan på Discord och spel och så Gallstedt på Twitch. Det är som två olika personer. Jo, men jag är lite irriterande då kanske då eftersom man sitter och liksom löser in en jävla massa grejer. Och jag tycker det är väldigt roligt. Ja. Jag skriver så här. Guten Appetit. Vem i hela Twixie? Jag är snäll för nu, men akta dig. Skål! Jag är snäll för nu! Nu är jag snart slut, hörni. Nu får ni inte ta en mer på ett tag. Har jag någon bra musik nu i bakgrunden här? Ja, det är ganska bra musik. Nog du som har valt den till och med. Guten Appetit. Ja, vet du vad Sandra? Vi tar burken på det. Det som jag precis drack. Det får vara din. Perfekt. Är det något? Nej, vad är det så, Molle? Ja. Eller hur, Sande? Jag tänkte på det igår, Molle, när vi höjda kolossalen med din stream. Guten Appetit! Mm. Skål! Skål! En liten klunk. Så, var knappt så jag kände något. Att Kollo sa inte Molle, utan han sa ditt första nick, så att säga. Endast. Kan låta lite fel ibland, men det är kul. Ni andra, har ni skickat någon ledtråd? Jag skrev samlingsplats. Jaha, det har jag inte. Bara som en hint på location. Ja. Jag tänkte säga, vad då för sportbutik? Men ja, jag kom på det. Någon applåderar här. Vet inte vem. Och där står det. Det kan ju jag omöjligt se. Om man ser det här. Nej, de... Vad fan är båten?
Jaha. Vart fan är båten? Jag har inte en blekaste om vem det är som har gjort det, men ja. Hej, hej. Liksom. Skumt. Ja, det kommer inte upp överhuvudtaget. Nej. Alltså, det kommer ju upp på den som kommer upp som ni ser på streamen. Oh. Men det fönstret är ju jättelitet. Eller texten i alla fall. I en frys. I flera bitar också, eller? Jag är tärnad, kan man väl kalla det. Okay. Kom inte ens upp där. Jo, det såg jag ju. Där. Eller? Hörrni, lyssna på det här. Bertil 10. Vad fan är båten? 10. Och vart fan är båten? Det undrar jag med. Ah, det var du. Nu fick jag en notis. Tydligen. Ja, jag var tvungen att testa. Ja. Jag tänker att jag... ansluter till chatten. Okej. Okay. Jag tänker att jag står utan... Oj, jävlar vad läskigt. Nej, det gör jag inte. Fan vad läskigt. Nu fick du en liten ledtråd där, munkis, men det brände. Gud, vad läskigt. Du släppte din shift, ja, men nu, det är ju inte jag, för jäkla vad nära. Ja, jag såg det. Mm. Jag såg det. Nej, är det så, Molle? Nej, det var så jag också tänkte, men så vände jag mig om och så, oj, där... Ja, jag ser inte grillen, det kan jag lugnt säga. Men, en stor ledtråd om du, ja, såklart du hör, kommer jag på nu. Du är väldigt nära. Förlåt Molle, men vad fan är det för beskrivning? Lite snett uppåt så jag står lite nedanför, mitt emot, under, över, bredvid, över den, bredvid, bakom, framför. Ah, då vet jag. Som sagt, Munkis är nära. Ville äger byggnaden. Ja, det är sant. Behöver ni musik som är copyright-fri, då kan ni kolla in länken som jag har i chatten till Epidemic Sound. Jag ser ingen name tag. Nej, okej. Okay. På den länken så kan man få billigare på sin prenumeration. Och det gynnar mig också. Nej men kolla här! En Jaha. Cola! Gud vad trevligt! Vi gör så här. Nu har ni sett mig alldeles för länge. Cola? Ja, vi ska kolla. Vi ska kolla kolan. Kolo. Vi ska kolla kolan, kolo. Ja, här är jag. Ja. Ja, men vi ska kolla om det är under sängen. Ska vi. Det blir den här med kolo. Äh,
Ja, just det. Sätt kan han. Väldigt. Väldigt. Så. I en botten våning. Har det gått bra? Får ni ordning på grejerna? Jo då. Vi kör kröjömma. Och Munkis letar. Och jag... Nej, just nu. Okej. Jag ska leta kola under sängen, tänkte jag. Jag tror någon är något på spåren nu. Som sagt, jag duckar inte, så det är ju ganska självklart. Du förtjänar en kola, du. Ja, men vet du vad, Kollo? Okej. Gå ner i konferenshallen, Munken. Jag förtjänar, eller jag har 3 kolor som jag ska leta efter. Under sängen. För att de är försenade. Oj, oj, oj. Ja. Andra sidan, Munkis. Men bra. Det var en svår det här, faktiskt. Jag tänkte först bara ställa mig innanför den här dörren. Men ja, skitsamma. Fika! Akta så du inte får mage av alla kolor. Då kommer du till slut inte under sängen sen. Nej, det var just det vi konstaterade. Diabetes, tack vare kolor under sängen. Men, nej, men självklart får du ge upp, Munkis, om det är så. Ja, nu slog du mig, ja. Men, jag ska kolla kolor. Så om du vill fortsätta leta, gör det. Och vill du inte fortsätta leta, då gör du inte det. Nu ska vi kolla kolor under sängen. Tror ni att vi hittar några? 3 stycken ska vi leta efter. Kan vi få upp till 3? Vad tror ni? Micken är i vägen. Det kommer vi klipp på det där. Vad kommer bli klipp på? Jag hittat 3 kolor. En apelsin men... och 2 citron. Micken är i vägen. Micken är i vägen, ja. Den här kolan, den är till Kolo. Så ta emot. Det kommer bli klipp på det med. Ja. Huvudsaken, vi har kul, ja. Jajamän, Molle. Så är jag. Håller du på att leta, Munkis? Eller? Han springer för fullt. Har du kollat bakom sportbutiken? Ja. Kolla ju bakom sportbutiken. Då borde du ha hittat Sandra, kommer på. Vet du vart den är? Ja, typ där.
Läsk. Krikan. Jag var helt säker på att det dykte upp. Dök upp en kryper. Följ med, Munkis. Så ska jag leda dig lite på vägen. Eller? Nej, fortsätt här ikring. Fortsätt här ikring. Sen kan du följa mig. Oj, vart är du på väg nu? Nej, jag tror det är fel väg. Stopp. Jag tror det. Ja, det var stopp. Ja just det, du är inte hittad va, Krikan? Nej. Nej. Är du säker? Jag är säker. Nej men, Munkis. Nej. Jag måste borsta tänderna noga sen, av alla kolor. Minst 2 minuter. Tack för infon. Ja, varsågod. Munkis, har du kollat riktigt noga i butikerna här? Oh, jäkla. Där är jag. Nej, men Molle gav bort en prenumeration på nivå 1 till Skägg. Tackar. Och välkommen till reklamfria klubben. Kom, Munkis. Ja, sova först. Det är bra. Jag ska hjälpa dig på spåren lite. Följ den här trappen. Nu kommer vi. Ja, jo. Du behöver inte gå längre. Okej, stopp. Jag har gått för långt. Så håll dig i dalgången här. Dalväggen, så att säga. Så kan man gå till Kingen Alfred, ja. Eller ner till Twixie. Så bort till katten. Wap! Ja, man kan göra så också.
Ja, Molle. Det börjar brännas. Ja, oh, det. Va? Andra har världens bästa gömställe, kan jag så? Säga. Är det så? Jajamän. Jaha, ja. För ni har sprungit förbi henne fruktansvärt många gånger. Ja. Jag tror jag såg hennes namn förut faktiskt. Ja, det är faktiskt Molle. Men nu, oj, vad jag börjar brännas. Jaså? Såg du Molles namn? Nej men kolla här, en kola! Gud vad trevligt! Nej men kolla här, en Molle! Gud vad trevligt! Jaha Twixie, är det dags för kola igen? Då får jag gå och fixa det då. Så kan väl ja, någon av er leda lite på traven till, det är väl sista, Sandra? Ja, då kan han ju komma upp då. Ja. Går vi här. Går fortast. Nu kommer, ja det kommer bli så här, vänta. Följ med här. Follow krikan. Kan du gå och lukta på de där blommorna där? Där, rakt fram. Där. Han luktar ju på gräset. Nej men blommorna säger, det är där. Jaha, jäklar vad... jäklar vad bra! Ja, lukta på alla blommor. Lukta på alla blommor, ja. Det blir bra det. Det var ett bra gömställe faktiskt. För jag såg Sandras namn, men sen bara, ja, vart fasen tog hon vägen? Kul. Riktigt kul. Ja, det var det. Nej, verkligen inte. Guten appetit. Ja, skål. Och Twixie, du har ju en cola. Som vi ska hämta, eller leta efter. Tror vi hittar någon. Ja jävlar, vi hittade en till kola under sängen. Au. En gång till ja. Men vi ska... Don't hit me like that. Vi ska... Okej, okay. Ja, men vi kör igen som det som vi gjorde. Vi kör lite... Kortare med ledtrådar tänker jag. Alltså att ja, så det går fortare. Fortare game, liksom. Ville? Mm. Tid? Mm, jag vet. Men vi kör lite till. Okej. Okay. Bär bara. Yes. Vi ses vid arbetshuset när alla är med. Och så blir det ju Sandra som ska räkna då. Vad är det för ställe jag tänkte på förut? Just det. Just det, just det. Nu får du inte fuska, Sandra. Du får inte ha uppe streamen.
Ja, men gör så, Molle. Vi ska kolla om vi har fått några mail, kanske. iPaden. Okay. Exakt. Det är det. Ja, vad gör ni i chatten då? Alltså inte vad ni gör i chatten, det förstår jag ju. Ni hänger här och skriver med oss. Utan vad gör ni som sitter i chatten? Vad är? Yes. Är du med? Ja. Sandra, gör dig redo. Och nu är hon ökna. Stå här och dansa lite också. Här hade varit jäkligt kul att stå. Bara såhär. Eller hur? Stänga den när tiden går. När tiden går ut. Känns det som. Så, då var det att trycka ner shift igen då. Eller vi kan ju vänta tills det skrivs. Nu kommer jag. Yes. Vem tror ni blir hittad först den här matchen? Se, kan vi göra någon? Nej. Är det snedstryck på eller? Det måste jag väl vara. Fan. Jaha, jag fastnar i. Ooh. Nej, det gjorde jag inte alls. Fasen var skumt. Ja. Där stod jag. Jaha, oj. Nu kom det fel länk. Be om ursäkt. Ni behöver inte gå in på den. Ja, visst. Ni kan gå in och önska låt, men vi kommer inte att göra någon musik idag. Det är så. Typ. Oj, nej, det är en pillager i byn.
Fan. Måste ha min mjölk. Okej, han. Åh jävlar, där kommer han! Hjälp, nu får ni se när jag springer. Jag måste låsa in mig hemma, så. Så. Fan, jag har ingen hink på mig heller. Då får vi väl göra en hink då. Där har vi mjölk. Inte döda någon häst. Så, och så mjölk. Fan, den startar ändå. Jävla skit. Är det paus? Eller? Ja. Nej. Ja. Vad fixar det då? Raid. Vi ska inte raida någon än. Vi måste ta bort en raid. Så att säga. Är de små? Det är en bra fråga. Nu laddas det upp någonting. Åh, här försvann den. Vad är de då? Jag tänkte... Jo, här! Tunnelbaneparken. Tunnelbaneparken. Okej. Bra, Twixie. Twixie klarar det här. Ja, vi kan gå och leka kvar gömma medan Twixie dödar dem. Skämt åsido. Ja, det blir nog det. Jag kan också låta så. Ja, det lät ju inte direkt. Hörru du, de är här nere. Nere hos katten. Aha. Oh, ja, det är en stor jävla Buffalo Bill här med. Jävlar. Sådana där kan man tydligen tämja. På något sätt. Alltså. Nej. Yeah. Så kommer Sandra med att hoppa ner och slå ja. I gallen. Ja. Då letar vi vidare. Vi gömmer oss vidare. Lättast är kanske om du ställer i arbetshuset igen med huvudet ner. Och inväntar tills folk står på samma ställe. Samma ställe? De är samma ställe som ni gömde er på. Twix är klar.
Nej men kolla här, en cola! Bra, Trixie. Vad trevligt! Jag var faktiskt sugen på cola. Så tack så mycket. Vi ska ta och kolla. Cola. Om det finns en cola under sängen. Vad tror ni? Hittar vi någon? Ja. Jajamän. Vi hittar en. En äcklig dock. En cherry. Men det är en cola i alla fall. Jag är klar. Jag tycker eller värre om apelsin och och citron. Cherry är så himla cherry, körsbär alltså. Det är bara gott när man äter alltså själva körsbär. Nej. Jo. Jag kan tycka liksom så här cola kan, eller såna där cola kan vara gott, men annars så nej. För det enda som är det är att man tänker på mandelkubb. Ja. Usch. Jag springer och kollar jag också. Jag är inte den som så att säga ska hitta någon, men man kan ju alltid vara med. Förlåt. Jag får inte se spelet. Har vi någon på dasset? Nej. Det var synd. Nej. Du Sandra, kolla en extra gång i det här rummet. Det kan ju vara så att han är här. Någon av dem. Typ Grekan. Jag tänker det finns ju väldigt mycket gömställen i det här rummet som du var inne i. Väldigt många. Bakom den där facklan kanske? Kolla lite extra bakom den facklan. Åh oh, jävlar, det stod han. Nej, skämt åsido. Men det var lite kul. Man hade något sånt mod eller något. Ja, där inne är han. Puss i ljumsken, Gallstedt får förgiftet sub. Ja, okay. Välkommen till reklamfria klubben Hicks. Asså, Hicksen! Hur fan är läget? Gott. Jobba snart. Hur är du själv? Jo, det är bra. Ja, det är bara bra med mig också. Tjena, Vinna. Välkommen. Är allt bra med dig? Själva stod det. Jaha, förlåt. Hur är du själva, ja? Jo, men det är bra med oss.
Jag håller på att köra gömma på VIP-servern på Minecraft. Så Sandra håller på att leta efter ja, hela gänget faktiskt, förutom mig. Jag är hittad. Jajamän, Vilma. Det är kul. Oj. Bam, bam, bam. Har du retat gallfeber ur gallstet än? Nej, jag tog lite gallsten. Fan, vad den där tutan lät precis som att den var här. Jaha, för att det var här. Utan att säga någonting. Det är bra att man har en tuta. Vad fan är båten? Vad fan är båten, ja? Jag såg inte vem det var. Jo, det var kräkan, ja. Nej, men det är Hicks. Det är ju så här att... det är ju så här att det är jag som rektar... det är jag som retar gallfemen på alla andra. Ja, eller hur? Detta är vår VIP-server, ja. Jajamän, Hicks. Det är om man är VIP-guld, silver eller bronsmedlem. Då kan man... ja, man får ju bonusmaterial och lite så också. Men man kan spela här, bland annat. Jajamän, Sandra. Tack för länken. Man kan läsa mer på den länken. Gallstedt skulle inte tro det, min lilla nallebjörn. Jaha, har du en nallebjörn som heter Gallstedt? Det var ju mysigt. Ja, men kom snart du, Vilma. Om vi är kvar. Joina gärna Discord också, ja. Där kan man ju snacka med nallebjörnen Gallstedt och Sandra. Även off-cam. Okej, okay, ska kolla upp det. Ja, men gör så. Det är bara att kolla. Kolla under sängen. Guten appetit. Ja. Skål. Alltså det ljudet, det är nästan värre än kryperljudet helt ärligt. Alltså jag blir skrämd av hickan, det är det. Det enda jag tänker på det är liksom så här att jag börjar kolla runt omkring i rummet. Så att det inte sitter någon gammal gubbe där och sitter på sängen och... Vart fan kom du ifrån? Det blir klipp. Klipp. Åh nej. Jag ska inte säga så för då kommer jag aldrig... Oj då. Ingen hos katten. Okej. Okay. Den här endermännen står fortfarande och gömmer sig i kattens glasskiosk. Stod han här när du gömde dig också, Molle? Inte för vad det är, men han kanske väntar på att vet du, glassen ska komma. Ja, exakt. Men han stod bakom disken. Det var ju det. Det är väl någon... Vet du, katten har... Vilma, där fick du mig nästan. Så nära att jag kollade ut genom fönstret och tänkte, vem fan är det som knackar på mitt fönster? Hoppas ni får en underbar stream. En annan ska göra sig klar för jobbet. Fan vad tur. Ja, men tack så mycket, Hicks. Tack för att du var här och lycka till på jobbet. Så ses vi kanske. Eller, mest roligt. Ja, lycka till, Hicks. Vi ses. Ha det bra. Danke, danke. Adios, amigos. Som jag börjar säga. Hittar du något, Sandra? Har du hittat någon förutom mig? Vad det kryper för något? Ja, det är en mobb i Minecraft. Som tydligen laggar Sound Alertsen. Jag ser lite grejer jag behöver göra här. Alltså. Tack.
Ja, men nej, men kolla här! En cola! Gud, vad trevligt! Jaha, ja. Är det cola-dags nu, Munkis? William, jag har inga mer bubblor så jag kan fixa kolor. Nej, okej. Okay. Vi får samla upp lite. Men, Munkis! Vi ska på cola-jakt. Vi ska kola under sängen om vi hittar någon cola. Häng med! Och så var det micken igen. Så! Jajamän, vi hittar en citronkola. Fan, vad mycket kolor det ligger under sängen. Ja, det är väl kolosalen som har varit där och droppat det. Ja, exakt. Vad menar du, Vilma? Jag förstår att du menar kanalpoängen, men vad är det med dem? Men... vi kan ta och köra lite upphopp. Nej, men sträcka på benen lite. Nu har jag ju sådana pensionärskämpar nu. Jajamän. Och en. Och... Du vet då att det där kommer med klippa. Det vet jag, och det bjuder jag på. Hej, hej, streamen! Alltså, vad fan! Man måste bjuda på sig själv. Absolut. Men, ett tips till er som äter mycket kolor. Ät inte för många, för man får känningar i halsen. Känner jag. Jag ringer till jobbet imorgon. Jag kan inte komma och jobba för jag har ont i halsen. Jaha, vad kan det bero på? Jag åt lite mycket kolor igår. Jaha, där uppe var du. Jag blir svintrött av godis. Ja, om man äter för mycket. Man blir först pigg. Och sen blir man trött. Jag köpte de här potato sticks. Mm. Ja, gjort. Gjorde jag då. Vilken smak? Ja, sour cream and onion. Ja, de är goda. Det var faktiskt en kund som köpte jättemånga sådana idag. Köpte 20, alltså. Jag tror det var 20 av varje blå och grön påse. Och då förstår man ju, då gick armarna så här. Blipp, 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 blipp. Ja, det blir 2584,32. Liksom. Ja, var det. Jag åt 3... marshmallows och jag är supertrött nu. Nej, jag blir supertrött så fort jag äter något med socker. Aha, Vilma. Jag tänkte precis säga, vad klassas som något med socker? Är det så fort det ligger en liten sockersmula i någonting? Eller är det liksom typ läsk och godis och sånt? Där uppe är du. Då följer jag med dig. Eller vart fan tog du vägen? Gata upp och gata ner. Gata upp och gata ner. Det är allt den ser. Här är Östergötland. Oh. Vad bra gömställe, Molle. Så simpelt men ändå så. Och ibland te, godis. Ah, okej. Okay. 32. Någonting är mindre än 32. Eller större eller vad fan det är. Krokodilmun. William i bild. Jaha, förlåt. Jag måste visa vart Molle, kom. Visa vart du gömde dig. Jag går tillbaka här. Så ställer du dig där du stod.
3, 2, 1. Nu kommer jag. Ja, du stod lite längre ner dock. Så där ja, så stod du. Exakt. Ja, det var för mycket kolasnack. Jag ska börja jämställa. Då är det Krickan och Munkis och Twixie är kvar va? Twixie, tuta! Nej, så ser inte din hjälm ut. Men så ser din hjälm ut hos mig. Aha. Hen är läskig. Va? Det är så spekmode. 90 GQ. Fogel. Jaha, då har du missat det, ja. Ja. Uppe i något träd. Eller där, kanske. Eller där. Eller där. Havet är djupt. Jag kan sova. Ja, de här potato sticksen är fan god. Ja. Jag köpte ju cashewnötter med sour cream and onion. Mm. För länge sedan. Precis efter jag köpte sticken för första gången. Mm. Och nu var det kampanj på det. Så det var alla smaker i princip. Så då köpte jag en chili cashew och en sour cream cashew. Mm. Och blandade i en skål. Men oavsett hur mycket eller lite jag äter av dem. Spelar inte roll vilken någon smak liksom av dem. Äter jag en i princip. Så mår jag skit sen när jag typ ska ställa mig från. Gå från skrivbordet. Eller när jag ska lägga mig. Eller typ när jag vaknar dagen efter. Eller någonting. Mm. Vet inte vad det är. Men jag får liksom typ så här. Jag är inte spyrreflex, men liksom att. Ja, i. Ja. Får du halsbränna? Nej. Det skulle jag inte säga. Utan det är liksom. Det är liksom illamående. Precis som att man blåser upp kinderna. Precis som att nu kommer något från munnen snart. Fast det inte ändå känns. Ja. Svårt att förklara. Man mår illa helt enkelt. Grillchips tycker jag är jävligt gott. Ja. Men vilken halsbränna jag får. Ja. Yes. Du är välkommen tillbaks om vi är kvar. För nej, grillchips, det är så jävla gott. Men alltså, fy fan. Jag vet att jag har satt väl och käkat lite grann. Så man käkar väl en halv pause eller något sånt där. Ja. Ja, under en spelkväll. Ja. Natt. Men under natten så här, fis, hatan. Alltså, jag kunde inte sova. Det gick fan inte. Nej. Det var på den nivån. Så det var skit. Okej, okej. Jag håller på att kolla på Blue Map, vart folk är. Ja, men då var det som jag trodde där med Krickan. Ja, och Twix, jag har ju sett. Molly hittade, jag är hittad. Ja. Men jag ser att. Så jag måste ta. Oj, jäklar vad jag lagga. Vad säger du? Jag ser en sak som vi måste ta bort sen. Aha. Vadå? Här där jag är. Jaha, ja okej. Okay. Då behöver du inte säga det. Nej. Sådär, då var vi tillbaka på spelet. Jag fick en lapis. Ja. Eller ska vi säga någon ledtråd igen, eller?
Ja. Okej. Jag kan ge en del till din dig så att säga. Okej. Jag vet inte hur du stavas dock. Stavas det så? Är det så? Jag vet inte. Så hur för fel stavning möjligtvis. Jag tänkte säga Ash Ketchum. Tack, Ash Munkis. Ketchum. Munnis. Munkis. Munnis. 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 Glöm inte giveawayen hörni i chatten. Det är ju en vinst på en glasmugg från Williami-shoppen med valfritt Williami-motiv. Och det där var lite roligt, Sandra. Jaha. Hon gick runt och sen var det liksom, vad fan, helvete. Ni kan gå in på den här länken, klicka på giveaway, en gul knapp, skriva in era uppgifter, skriva kodord tävling och så skicka in, så kommer vi alldeles strax att ha ett lyckohjul. Vad menar du med förut, Molle? Idag, antar jag. Vad du menar. Menar du att jag ska också gå in i den där jävla länken, ja, eller? Varför inte? Du, ja, du okay. Har ju en mugg, ja. Men man kan aldrig få för många muggar. Ja, jag förstår, Molle. Discord-namnet ska skriva liksom... båda två där, eller som jag har, eller ska jag... Nej, du har ju... Jaha, nej men du heter ju Krikan. Ja. Ditt namn, inte smeknamnet utan namnet. Okej. Okay. Förr i tiden så hade man ju kunnat skrivit till exempel Williami hashtag 8390. Men det är ju Williami, ja. Nu. Mhm. Jaha. Jo, det var så jag skulle säga. Vänta, vad var kodordet nu igen? Tävling. Tävling. Jag kanske ska kolla upp det där innan... eller medans det letas. Oj! Nu kom det en skratt eller skratt. Hur länge blir streamen idag då? Lite ändrade tider. Ja, har man feeling så har man. Nej, det blir inte längre än... längre än det blir, höll jag på att säga. Det är... det blir dags för avrundning. Men vi har ju lite saker kvar. Så ska vi vandra in till... e-post. Det är shoppens e-post faktiskt. Tydligen inte. Studio e-posten då. Här får jag inte ens bläddra. But why? Nej tack. Här har vi. Var fan är båten? Ja, vart fan är båten? Det undrar jag också.
ploppar upp fler här. Yes. Sen har vi den här. Vad är det för kodord? Mm. Tävling, Munkis. T-E-V-ling. Och inte Munnis. Nu blev Twixie hittad. Ser ut som. Munnis. Gud. Munnis, ja. Jag har lite problem med stavningen ibland. Så ja. Ja, Munnis är med också, ja. Gör inte Molle. Vem vet, höll jag på att säga, men ja. Jag ska förbereda ett jul, hörni. Ja, då ska vi se vart vi ska in. Då ska vi in på den. Nej, det ska vi inte alls. Guten Appetit. Guten Appetit. Skål, Munkis. Den har blivit ljummen. Det var ju mindre gott. Jaha, här har vi musikhjulet, ser jag. Då är det bara att skriva in folket. Då skriver vi... Jag skriver som sagt bara om kortast nicknamesen. Nu ska jag laga mat. Du får ha det så bra och tack för en trevlig kväll. Tack tillsammans, Munkis. Kul att du var med. Oj, jag har fått smaragd här också. Ja. Vi är snart klara här. Och så var det den sista. Slussarna är stängda förresten. Mamma mia! Mamma mia! Jajamensan. Tar vi den här gånger två, tänker jag. Det blir lite mer spänning. Ja, vem som gav Mamma Mia, det har jag ingen aning om. Men tack. Det var jag. Ja, men vad trevligt. Men vi tar och vinkar hej då från Minecraft i alla fall. Så ska vi snart se en... Ja, Super Mario har man ju letat. Ja, exakt. Så ska vi snart få fram en vinnare av en William glasmugg. Så vink eller vink. Någon mer som vill vara med och vinka? Där kommer en till. Kasta potatisar, ja. Som jag får. Ja. Då går vi över till tävling.
Kan ni vakta mig på Minecraft? Japp. Tack. Så det. Och sen ska vi in på ljudet. Oj. Sådär. Okej, hörni. Vi har ett gäng tävlande. Och vinsten är som sagt en glasmugg med ett valfritt William-motiv från William-shoppen. Och vi ska switcha över till ett kamera. Där har ni den. Och jag skulle vilja göra en undersökning. Svar minst två, ja. Nej, inte någon munnis. Alltså vad svårt jag har med det. Sådär. Nej men kolla här, en cola. Nej gud, men kolla trevligt. Här, en cola också. Jaha. Tillåt fler. Nej hej. Vad fan, man kan inte ha fler alternativ. En minut. Ni har en minut på er att rösta vem ni tror vinner. Och tror ni Sandra vinner så får ni skriva Sandra i chatten. För hon fick inte plats tydligen. Alla andra fick plats. Det är lite diskriminering. Tiden börjar nu. Jag ska också vara med och rösta. Ja. Den kanske. Ja, vi ska kolla cola under sängen. Så, vi sätter på lite musik också. Då. Ja, ni har omröstningen över. Ja, exakt. Högst upp i chatten. Det. Så, nu ska vi kolla cola. Den här kolan låg långt in, men det var faktiskt en jordgubbskola. Omröstningen är avslutad. Och flest tror att Cassie kommer vinna. Vi ska se, vi gör så. Nej. Ja, det är upp till bevis. Är ni med? Kolan instoppad i munnen. Och vi kör igång. Vinnare av en glasmugg med valfritt William-motiv är ingen mindre än Twixie! Fy vad nära det var. Ja. Way! Grattis! Grattis! Och du vet hur man gör. Maila in till shoppen. Så löser vi det. Det kommer säkert en länk. Om någon är aktiv. Ja, det också. Kul hörni. Kul på jul. Ingen som är i chatten.
får jag skriva. Nej, oj, vad skriver jag? Nu är det för mycket socker. Så. Och sen kör vi den här också. Grastitis. Vill du ta feedback också? För. Nu har vi gått över tid. Väldigt mycket. Molle, du frågade hur länge vi skulle streama. Nu ser jag inte chatten där. Men jag får läsa här. Hej, vad gör du? Frågar Oden Mullvaden. Hej, vi har kört Minecraft och vi ska avsluta. Efter en timmes extra stream. Molle frågade. Vi skulle köra till 21. Klockan är nu 22. Och ja, så blir det när man har kul. Tog lite tid med kurragömma också. Men väldigt kul. Har man feeling så kör man på. Jajamän. Men jag ska raka vägen i säng. Nu. För jag ska upp vid 5 imorgon. Jag tror det är 5. Ja, tidigt i alla fall. Ja, eller hur, Molle? Ja, nu har min chatt här slutat funka. Men som sagt, tack för att ni kom in här på den första livestreamen som affiliate. Och tack för alla prenumerationer, alla giftade subs, alla bits. Ja, follows och att ni har kollat. Så ses vi väl nästa fredag, nästa gång, misstänker jag. Håll utkik på Discord. Där har vi streamschema. Jag säger godnatt, hoppas du får sova så du orkar jobba imorgon. Ja, det hoppas jag med. Jag kommer drömma om kolor. Vad har du att säga, Krikan? Jo, lycka till hörni. Lycka till, ja. Vi kan ju faktiskt ta och... Ja, så där också. Ja, tack som sagt för idag. Och nu kör vi outro. Vi ska höja idag också. Har ni förslag på vem vi ska höja? Medan vi funderar på det så vill jag tacka mitt team. Ingen nämnd, ingen glömd så att säga. Okej, okay, du har önskat Madbox. Ja, varför inte? Han är ju faktiskt live. Eller Samgeon. Ja, han följer ju inte dock, men... Aha, okay. Det spelar ju ingen roll egentligen. Mad Young Boy. Ni får rösta. Okej, du röstar Madpox. Madpox. Skriv. Madpox. Mad Young Boy. Ja, någon av dem, säger vi. Skriv. Tiden går. Madpox. Okej, då tar vi Madpox idag. Och... tack till VIP-medlemmar och till prenumeranter på kanalen och allting. Så ska in på här. Och hos han har vi reklam. Det är trevligt. Säg att ni kommer härifrån. William Erhöjd kan vi skriva. Eller Villerhöjd kör vi. Det gör vi. Japp. Så där. Kör vi. Tack för idag. Och vi ses. Ha det bra. Det gör vi. Lycka till.
Hej då. Madbox. Åh, nu åker vi.